Vad är det sämsta med att vara mamma? Det sämsta med att vara mamma är att den här bebisen till exempel vaknar en gång i timmen på natten. Oj. Så man blir väldigt trött. Det är nog alltså att det är, man, ja, men särskilt när barnen är små, yeah, så är det, man får väldigt lite liksom tid att återhämta sig. Yeah. Så man blir trött. Och så kan man ibland liksom sakna att kunna få lite tid att tänka själv och läsa böcker eller kolla på en tv-serie. Jag försökte kolla på ett avsnitt av en serie igår tillsammans med min kille. Och jag tror liksom vi blev avbrutna så 5 gånger på ett entimmes avsnitt för att han vaknar hela tiden. Så man bara, paus. Ja, vi kommer tillbaka. Och så. Så, sådana grejer kan man sakna lite grann. Men det kommer ju sen när de blir större, tänker jag.